om man har fått en AIDS-diagnos, kan man då gå tillbaka till att få en HIV-diagnos? Eller? Ja, om nu man har tur som jag har haft i det här fallet. Alla har ju inte den turen som jag har haft. Så att jag låg i koma i flera veckor i stort sett. Jag minns inte så mycket av den tiden. Men jag brukar skoja och säga det, att jag fick 2 blodtransfusioner i alla fall under den tiden. Och de 2 påsarna blod som jag fick, det måste ha varit en elitidrottares blod så att säga. För att jag sprang faktiskt Tjejmilen i augusti där och jag skrevs ut i mars-april. Så jag brukar skoja och säga det. Men alltså som sagt var, jag hade tur och idag har jag bara HIV. Jag har lika bra immunförsvar som ni som sitter här inne, som dig Sofia. Och vad är skillnaden mellan att ha HIV och AIDS? Skillnaden är när du har HIV så får du förkylningar som alla andra och sådana saker, vanliga liksom. Men du kan hantera den på ett annat sätt. Men vi har ett falskt uppbyggt immunförsvar, så är det. Så att jag kan bli mycket tröttare än många och kanske ta längre tid på att återhämta. Men har du AIDS, då bryts kroppen sakta men säkert ner. Du har inget som helst försvar mot minsta lilla förkylning, utan om det är det. Utan du får lunginflammation och du får svamp och du får AIDS-relaterade sjukdomar helt enkelt. Och vilka är det? Det är en speciell lunginflammation som bara drabbar AIDS-patienter. Lungorna äts upp inifrån. Det är någon sorts parasit. Den heter pneumokock och sånt där. Jag orkar inte bry mig om vad den där heter, men jag har haft den också. Svampen äter upp en inifrån. Det finns en sjukdom som heter Kaposi-sarkom. Det är en sorts cancerform där man får stora blålila. Alltså det finns jättemånga AIDS-relaterade sjukdomar. Vilken typ av cancerform då? Alltså det är en sorts bölder, Kaposi-sarkom. Det är alltså de som fick det då före bromsmedicinernas tid. Det är stora lila bölder över hela kroppen. Alltså den existerar idag. Det gör den, men det är inte så många som får den som då innan bromsmedicinerna. Mm. Om man pratar lite om bromsmediciner och så, vilken behandling är det man får som HIV-positiv? Alltså du får ju, som namnet säger, det här är viktigt att komma ihåg. Eftersom det är ungdomsprogram det här så vill jag verkligen understryka det här. Bromsmediciner är en broms på själva förloppet. Den botar absolut inte. Den bromsar själva sjukdomen så att man kan leva längre och kanske förhoppningsvis dö i vanliga sjukdomar som hjärt- och kärlsjukdomar och diabetes och allt vad man nu kan dö av. Eller gå över gatan och bli överkörd. Man ska inte behöva dö av AIDS idag i Sverige. Och vad händer för man blir resistent mot medicinerna som man får? Ja, tyvärr är det ju så då att då får de sätta in de kombinationer som finns. För det är så här, i alla tabletter idag så är det olika kombinationer. Men det finns mycket tabletter. Men jag tror att det är just nu, om jag inte är helt fel, jag måste ha en liten reservation på det, 9 eller 11 grupper. Men i de här, har det blivit resistent mot några av de här grupperna så tål det ju inte den andra medicinen. Som det finns 9 eller 11 grupper så är det viktigt att man inte utvecklar resistens. Och det kan man göra genom att man inte följer medicineringen. Jag måste ta min medicin på bestämda tider varje dag. För att inte öppna upp den här lilla luckan. För du replikerar jättesnabbt så replikerar. Om du öppnar en liten barriär in i min DNA och molekyler och sånt där. Så smiter fort som skjutsringen in HIV-virus in den vägen och så börjar mutera på annat sätt. Det är därför de inte har hittat ett botemedel än. För att det är så svårt. Det är så listigt. Det är ett lömskt och listigt virus. Mm. Tror du kommer att finnas något botemedel? Alltså, en av mina roller är att hålla koll på sånt här. Och jag pratar med professorer och andra som kan det här. Och de tror ju inte att det finns ett vaccin inom de närmsta 20 åren i alla fall. Förhoppningsvis inom de närmsta 20 åren eller om 20 år. Men det är svårt. Mm. För man har ju läst om i tidningar att de har gjort tester och försök få fram vaccin. Ja, och tyvärr så lyckas viruset lura dem än en gång. Så den som uppfinner ett vaccin, den kommer ju få Nobelpriset. Utan tvekan. Vilka är det största problemet som HIV-positiva människor möter i samhället? Det är okunskapen om vilka som
får HIV. För det är fortfarande så att okunskapen flödar och med okunskap så kommer fördomar. Och många som jag träffar säger, ja men det är bara bögar och knarkare som kan få det, och så är det inte. Det kommer alltid att förbli en heterosexuell smitta. Sen att det råkade falla sig så att Sverige uppmärksammades först bland homosexuella män och intravenösa missbrukare. Och det har blivit, den lever kvar, den okunskapen och den myten och de fördomarna som det för med sig. Jag träffar nysmittade kvinnor, 50 och 60 plus, som berättar för mig att de har gått igenom skilsmässa och haft en eller två sexpartner. Alltså bara en eller två sexpartner, för HIV diskriminerar inte. Du kan få det vid din allra första sexuella debut. Du kan få det den första gången du inte är med din vanliga sexuella partner, så som ni vet är osmittade. Och då säger de så här, ja men jag trodde inte att jag kunde få det. De är fortfarande i chocktillstånd och begriper inte att de kan få det. Men som jag säger, det syns inte på att man har HIV. Man kan aldrig se på någon att man har det. Och du kan vara hur ung och vacker som helst, men det syns inte. Och den stora faran i Sverige och över hela världen idag, det är ju att Smittskyddsinstitutet säger att det finns mellan 500 och 1000 som inte har en aning om att de bär på det här viruset. Men ni tänker vad som kan hända då. Det är de som inte har en aning om att de bär på viruset som är de som kan sprida det här vidare. Och det spelar ingen roll vilken ålder man är i. Och därför är det bara kondom som gäller. Alla ska vara så egoistiska i hela världen att man bryr sig om sig själv så mycket, så otroligt mycket, så man kräver kondom vid sexuella relationer som man inte känner. Det krävs så mycket för om man är gift, det kan vara otrohet och allting, men alltså kondom är det man ska använda, och bara då kan man skydda sig mot det här. Man behöver inte vara rädd för en HIV-positiv. Men ja, ni jobbar ju mot diskriminering i samhället och sånt. Vilka områden är det som ni märker av diskriminering mest? I vården, tyvärr. Dagligen kränks våra medlemmar. Jag får dagligen telefonsamtal där våra medlemmar kränks för att, i någon form. De kan komma för att få en vanlig halsfluss, för att titta i halsen. Då kan läkaren stå 2-3 meter ifrån och be dem gapa. Och när vi gick för 2 år sedan så var jag på en mottagning i Stockholm. Jag hade bråttom hem och jag kände liksom, jag hinner inte sätta mig på någon sjukhus, utan jag har haft öroninflammation som barn. Och jag kände att jag behöver penicillin. För jag har haft det, så jag vet precis hur det är. Jag går in till de här och jag kommer in ganska snabbt, sen ska jag åka hem. Och så säger jag till sköterskan, jag har HIV. Och ut rusar hon ur rummet. Och in kommer läkaren och hon i gummistövlar. Förkläde, såna här med muddar så att det ska smita in, och virus, det kan ju smita in, eller hur? Munskydd, ögonvisir. Alltså det var 2007, förstår ni? Va? Ja, alltså jag skrattar. Men det som är det jäkligaste med det här, jag måste svära, alltså det jäkligaste med det här är att jag kan hantera det här. Och det är därför jag brinner för det här. Men alla medlemmar som inte kan det, de kanske aldrig vågar tala om att de har det. De lever i en sån ångest för att någon ska upptäcka att de har det här. Men är inte det sånt som står i sjukjournalen då? Ja, det står blodsmitta. Men det är sekretess på det här. Men vi har medlemmar uppe i Norrland som alltså har nästgårdsgranne 25-30 mil från sig. De åker alltså 50-60 mil till ett annat apotek för att inte riskera att någon vet att de har HIV. Alltså så ser det ut i Sverige, och det är så tråkigt. För att det är en kronisk sjukdom som är mycket biverkningar på, men den går att leva ett hyfsat hyggligt liv. Men vi får inte glömma att den är inte någonting som man bara kan få genom att titta på oss. Och det är alla de medlemmarna jag kämpar för. Jag vägrar skämmas. Jag vill tillägga en sak. Min man och jag har varit ihop i 15 år nu. Han har inte HIV. Det visar hur svårt smittat egentligen är om man bara skyddar sig. Det är fantastiskt. Ja, det är fantastiskt att inte han har det. Men vi kan njuta också av sex. Trots min sjukdom. Mm.